Men först på mållinjen var han Jerka Sting, återigen. Ja, grattis, Claes. Tack så mycket. Jäklar, vilka avslutningar han kan komma med. Ja, det var ju fantastiskt och idag var ju turen verkligen på våran sida. Kände du det över mållinjen? Nej, jag trodde faktiskt att det var för långt fram och att vi inte hann ända fram. Extra skönt då när man får det resultatet. Ja, men verkligen, helt klart. Och lite pessimistiskt redan från spårlottningen och prova att ladda ändå från start tyckte jag inte kom till. Men, var det självklart att ladda? Nej, det var en 50-50 skulle jag säga hur vi la upp det från början. Men vi valde att prova helt stängt huvudlag på han idag för första gången sedan jag fick han i varje fall. Och han öppnade bra men inte tillräckligt som sagt var, vilket var förväntat. Så att därefter så är det ju mest turen som gör att det löser sig så bra för oss. Ja, hur lägger man om liksom, tanken då när man inte når den position man hade hoppats på? Ja, men en speed från start kostade såklart lite grann och alternativet att gå då redan 900 kvar när de kom bakifrån eller redan här inför varvningen, så det var alldeles för tidigt för att ha någon chans att vinna loppet, så det var bara att sitta och hoppas på det bästa och det vart ju verkligen det bästa idag. Säg något fint om honom. Ja, men han är underbar. Du ska alldeles strax köra Ox med Great Pride och sen ska du köra Valman åt Valman i kriteriet. Hur känner du inför de två styrningarna? Ja, men det känns som att det är nu tävlingsdagen börjar. Lycka till, grattis. Tack så mycket. Vi ska givetvis ta några ord med hästens ägare också. Stort grattis. Tack så mycket. Det var överraskande. Lite grann för mig också. Alltså, men för de flesta var det ännu mer, tror jag. Men jag tänker, du brukar väl vara en sån där som alltid tror på din häst? Ja, absolut. Nu var det mera hjärta kanske än förståndet. Men nej, han är ju fantastisk. Jag stod ju här för 2 år sedan på annan dagen. Då trodde jag nog att det var det bästa han har gjort. Men det här var helt någonting. Man undrar hur fort det gick där över upploppet. Ja, nej, han är... Ja, det ska bli intressant att veta. Hela kolla det alltså. Nej, det är fantastiskt. Heja Jerka! Njut av det här och stort grattis. Okej, tack så du har.